I Vem tror du att du är? Ska sex kända svenskar ge sig ut på sitt livsäventyr. Nämen, det är helt otroligt. De kommer att besöka sagolika platser. Alltså vad fan, skål. Skål känner man ju bara. I jakten på sin släkthistoria upptäcker de oväntade hemligheter. Nej. Men vad hade han gjort? Var han här som fånge alltså? Och spännande livsöden. Jag vet inte varför det blev så starkt. Fan vad märkligt. Ja, det var ju verkligen en gripande historia. Va? Jag har liksom tagit en annan vändning än vad... än vad vi båda liksom trodde. En okänd farfar dyker upp för Carola. Ja. Är du redo? Ja. Peters släktband knyts samman. Jag visste att jag hade en kungakoppling. Jag blir alldeles så här fnissigt. Vad drar du? Vad kul. Kristin hittar en likasinnad teatersjäl. Han tillhör mitt liv. Det kommer jag alltid ha med mig. I Björns släkt fanns Sveriges främsta bedragare. En total bluffmakare. Nej men oj, oj. Edvard kommer från en välkänd krigarsläkt. Ganska liknande frisyr. Men alla är inte imponerade av vad som dyker upp. Nej, det var rätt mycket idioter. Bilden av dem själva kommer att förändras för alltid. Vad tycks? Ja. Nej, det blir inget med det här. Jag vill ha mina egna kläder. Har vi någon nästryck? Bravo! Ja, nu börjar det hända grejer. För att veta vem man är måste man veta sitt ursprung.